Plats 77, män i mängder. De lever ganska så att säga, stelt en del av dem, och de är så inriktade på vad de ska göra. De... Du menar kostym, vit skjorta, slips, ja, dokumentportfölj? Det är så formellt allting. Mm. Och, så jag har skrivit en del om det där. Och den heter? Den här heter Män i mängder. Välkammade små män i kavaj och intelligensslips och opersonliga pressvik irrar omkring på jorden som små myror i färd med att bygga upp sina maktpalats och kontaktnät. Här, ta mitt kort och ring mig. Nej du, hittar jag något så behåller jag det för mig själv. Kanske ramlar någon omkull, men så länge jag står stadigt så skiter jag i dig. Här delar vi inte framgång med någon annan. Men i verkligheten, små män, så kommer ni att sitta där högst upp i era maktpalats och gråta för er själva. Utan vänner. En massa konstruerade leenden, men ingen kärlek. Hon har lämnat er för länge sedan och lever nu lycklig med en anspråkslös man långt ifrån er egna maktbehov. Jag skulle spontant vilja säga, Mats, när jag hörde läsa de här dikterna, att jag tror inte du kommer att vara tennisspelare så länge till. Jag vet inte. Jag får hoppas det. Tuffa.